du hade sett det. Ja, nej, nej. Jag vet inte om du har sett nästa klipphasse, men detta är någonting som har förbryllat oss och som vi har tagit upp i Dobodo tidigare faktiskt. Vilken är din största hit som du säger själv? Änglahund. Änglahund är den absolut största. Så då ska man liksom spela in en video, tänker man. Ja, då spelar vi in den. Får man ta hunden? Men varför gjorde ni så här? Hej du spelman, kan du svara på min fråga? Det är dags att lämna denna jord. Får man ta hunden med sig in i himlen? Han är snäll och han har varit en nyttig vän. Han är klok och klok. Hallå! Jag kan säga, jag kan se skillnad. Alltså. Men jag hade, alltså, jag hade ingen hund där. Och så grejen är alltså att det var ju ingen video, för det var Sydnytt som jag gjorde ett reportage hemma hos mig. Så sa jag, men fan, ta hästen. Det är fantastiskt bra. Lilla Twiggy heter hon. Twiggy? Det var i alla fall en liten. Hon är just en fit på refrängen. Hon är en änglahäst nu. Hon är en änglahäst. Karin och Hasse.